Tjena, hej Michael. Lite uppvärmd pizza. Bra för magen detta. Vi kör lite sån testa pizza. En på lätt 10. Fina grejer. Hamster crash. Päron. Kan man ha det bättre? Nej. What waiting for? Vad hugga in. Osten gör hela grejen. Snart en del är borta. Gött med klägg. Hej då för den här gången.